Vi befinner oss på Sorsek där Medborgarinstitutet för tredje året i rad håller sin hantverkarmarknad. Där är olika utställare från Jakobstadsnejden och Pedersörenejden ställer ut olika föremål. Och vi har här till höger om oss en konstig manik som vi ska ta en titt på. Det är Göran Alvik och jag har själv uppfunnit det här apparaten. Ja, just det. Och vad heter firman som tillverkar det här? Firman heter Alviks Metall. Rensningsmaskin. Som för... ska använda mellan jordgubbar och mellan morötter och potatisland. Och det är Alviks Metall på Skutnäsgatan i Jakobstad som tillverkar. Och här går att använda en vanlig borrmaskin? Alla borrmaskiner ska nog passa. Och här orkar? Jo, nu ska alla borrmaskiner orka nog. Fast det är lite ogräs. Jo. Bra. Och nu lägger igång. Om man vill demonstrera styrkan så kan vi ju visa lite här att nu orkar han. Anna-Stina Häggblom, det här årets MI-utställning. Är det ungefär likhet med tidigare år eller är det mer eller mindre utställare? Jag skulle säga att utställarna är ungefär i antal lika mycket som de har varit tidigare. Men sortimentet är lite mer. Alltså jag skulle säga att vi har inte tidigare haft så här bra urval. Och om man ju tänker på de här hemgjorda vävstolarna så de har ju inte funnits tidigare i, det här, i den här mässan eller utställningen. Det har vi ju inte haft det. Och så var det ju flera andra saker här som är nytt. Just de här tre hantverkarna är ju väl representerade här. Och så ska jag nog säga inom den här textila sidan så har det nog gått framåt ganska mycket. De har fina handarbeten, stora linnedukar och som de säljer. Och det här hemspunna yllegarnet det är ju nytt också för i år. Som är riktigt från Pedersöre. Hemspunnet. Vem är det som ställer ut? Är det folk som har det som hobby eller folk som har det som levebröd det här utställningen? Ja, det är nog mest hobby folk som är här och det där ställer ut och säljer sina produkter. Om man nu tänker på de här som snickrar och det där så vet man ju att det är nästan största delen pensionärer som arbetar inom det. Men att inom den här textilsidan skulle jag säga att det är sådana människor som har gått på kursen längre tid och har blivit intresserade och fortsatt på egen hand nu efter kurserna har slutat och väver då för försäljning. Ja, men vi kan, eller du kan förnimma att det här kvaliteten på det här utställda materialet har blivit bättre med åren? Ja, jag tycker nog det för att jag har ju det tredje året jag är med här nu och vi har ju inte något jämförelsematerial från tidigare år. Men att jag tycker nog år från år så har det nog gått framåt mycket just i de här kvalitetssakerna och just att sortimentet är så här stort. Vi pratar här med en utställare som var från Jakobstad. Kan vem som helst ställa ut som är från den här regionen? Eller? Ja, det kan man. Alltså, vi har ju haft kontakter också med Larsmoborna och med Kronobybor. De har varit tidigare år, båda tidigare åren så har de varit här och ställt ut och sålt sina C-produkter. Men i år då vi hade kontakt med dem så hade de så mycket beställningar och så det en lovar nog att komma med sevsaker, men hon har inte ännu åtminstone dykt upp. Men hon har väl säkert inte fått gjort så mycket som hon hade menat att hon skulle få sälja och det där. Men vi har ju sev här ändå. Ja, men vi får tack för intervjun och hoppas på fortsatt framgång. Ja, tack. Ja, det här med datorer är ju någonting som är på kommande, säger ju allihop och det här. Som vi säger idag, att det till och med kommer in i vävstugan så här kanske vad man i första hand inte har tänkt sig. Vad är det du håller på med här? Jag har först planerat ett mönster och nu ska jag färglägga det. Och vad är fördelen med att använda det här datorn jämfört med att sitta och rita för hand till exempel? Det är hemskt lätt att experimentera med färger och man behöver inte ha många färgpennor och det är hemskt arbetsamt att rita på papper.
Är det svårt? Nej. Är det dyrt? No, det här programmet är 3900 max, så det är inte särskilt dyrt. Nej, men sen ska man ha den här apparaten som är ganska dyr förstås. Den är en aning dyrare. Mm. Vad heter du? Mona Yrjölä. Och vem jobbar du för? Toijalan Kaidekoe. Vad heter ni? Jag heter Jördis Lund och jag är skrivargruppsledare. Han heter Lindros. Det här arbetsskrivargrupp, vad är det för gäng? Vi är en grupp skrivare i Jakobstad som träffas en gång per månad i Viktorssons stuga. Och vi skriver, vi läser och diskuterar våra texter och skriver. Och det här. Och nu har vi ju gett ut den här tidningen. Varifrån kommer de här medlemmarna som hör till det här arbetsskrivargruppen? De flesta är Jakobstadsbo, men det är nästan allihopa inflyttade. Och så är det, de kommer från Pormo också, Pedersörj, Forsby. Är det bara amatörer som hör till den här gruppen? Eller? Ja, jag är den enda som har publicerat mig 2 böcker. Mm. Vi har tänkt att vi ska få oss ett smakprov på det här innehållet i den här skrivargruppen Arbis tidskrift. Och vi ska vända oss till Anette Lindros för att få höra en dikt. Vad är det för dikt som du tänker läsa? Inte ensamma, men tillsammans. Har du skrivit många dikter? Ja, nu har jag en hel del, flera hundra. Har du skrivit länge? Sen jag var 10 år har jag skrivit. Hur blir man intresserad av dikt? Jag vet inte, för mig har det varit så att det bara finns inuti mig och så kommer det. Jag måste skriva ut det, jag behöver som inte fundera fram så här, utan det bara kommer. Kanske dina föräldrar och bekanta har varit intresserade av det här? Nej, men inte vad jag vet, inte, men... Ja, det är så där spontant intresse, ja. Ja, nu ska jag få höra det här, inte ensamma men tillsammans. Ja, varsågod. Ensamma vi små och svaga, vår röst hörs inte långt över murarna vi bygger. Ensamma har vi inte mod och krafter att gå ut och möta världen, riva murarna vi bygger. Men tillsammans är vi stora och starka, vi hörs långt över murarna vi bygger. Tillsammans har vi mod och krafter att gå ut och möta världen, riva murarna vi bygger. Ja, tack ska du ha. Men ni har ställt ut kvastar och vispar, eller vad är det här som är skadade för sig? Vispilar. Använder folk det ännu till visp med? Det är stängt på kläder med. Ja, precis, men inte lagarna. Nej, inte mat. Och köksväggen. Ja. Det som startar ny hem. Jo. Ja. Det här kvastar för utomhusbruk, Gina, det finns en avsättning för det? Ja, fuse ja. Och på vintern med snö. Ni har fått sålt bra av det. Ja, så tycker vi. Är det mycket arbete i laget? Nej, inte för ett tjock till skogen så är det roligt bara. Det här videon har sett ju alldeles så det gammalmodigt ut tänkte jag säga. Men ja, är det bara att vinna och då är det vid i boskarna där? Ja, och björk ska jag vara. Ja, och på våret och vi är mjuk och... Det blir för skarpt om man väntar till mitt i sommar. Ja, ja, nu går det nog på hystion. Vad har Östensjö Martaförening för annan verksamhet än det här? Bostbindas i? Ja, vad ska jag säga? Inte jag blir här så mycket annan basarer. Och de försöker få in samlarna pengar. Det här korgen som finns till det på en dag, ni lagat det? Ja. Det är ordförande lagar. Det, ja. Hon är på näve. Det här ser vi arbetet. Skicklig. Ja, det är hon. Ja, lycka till med försäljningen. Tack.